Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej, det här är nyheter från VK. Företaget T3 i Umeå testar ett nytt sätt att motivera medarbetare att träna. Där kan anställda genom att jogga, yoga, åka skateboard eller träna på något annat sätt tjäna in betald ledighet. Förhoppningen är att moroten ska leda till friskare medarbetare och mindre sjukskrivningar. Vi vill att primera kontinuitet i träningen. Så att ju oftare du tränar, desto mer tid har du möjlighet att få det till godo. Så totalt på ett år så kan du få sex dagar ledigt. Men då krävs det att du tränar ungefär 4 gånger i veckan och minst 30 minuter varje tillfälle. Filmen där umeåbon Henning Sandström surfar på ett otippat sätt har setts av miljontals världen över. Den har fått enorm spridning på nätet. Det var när han i somras jobbade för drönarföretaget Freefly Systems i Seattle som filmen där han surfar tolkades efter en drönare spelades in. Hör honom om experimentet på vk.se. Tesla har nyligen placerat ut en laddstation i Umeå. Antalet sålda elbilar ökar dramatiskt i Sverige och bilbranschen förutspår en elbilsrevolution. Hör ett tips till dig som går i tankar om att köpa en elbil i inslaget. Idag anordnades Young Startup Day i Umeå med syfte att inspirera unga människor att bli egna företagare. VK fanns på plats och livesände. Bland de som föreläste var stjärnvd:n för spelutvecklingsbolaget Paradox Interactive, Fredrik Wester. Missade du sändningen så kan du såklart se den i efterhand på vk.se. Ha det bra, vi ses!